Alla som deltar i Idol kommer komma till final. Mm-hmm. Förutom folk från Karlskoga. De kommer inte komma med alls. Det är inget att ni ens skickar in någon annan. Varför inte det? Har du varit i Karlskoga? Nej, jag försöker inte. Jag från nu som är uppvuxen i Kristinehamn i Värmland, vi vet vad Karlskoga är. Karlskoga är som att tänk att du är jättesugen på mjölk en hel dag. Så kommer du hem, öppnar kylskåpsdörren och så tar du det här kylskåpet, så tar du mjölkpaketet, dricker det. Och så är det sur mjölk. Det är liksom, du vet hur sur mjölk, det är liksom blandning av sekret och ketchup smakar det. Den besvikelsen när du dricker den här sura sekretmjölken, det är Karlskoga. Så du menar att Karlskoga är som gammal mjölk? Exakt. Okej. Okay. Ja, men det är bra. Mm. Men okej, okay, det är det här som gäller det här året. Det är det som gäller det här året. Att månlandning 2016. Rent konkret, Fernando, så tror jag att vi får satsa på bankrån som vanligt då. Igen? Ja, jag tror att det är vårt 2014. Ja, okej. Okay. Handelsbanken, Hökarängen, nu drar vi. Kör vi.